Är du allvarlig nu? Ja, men det tror jag. Va? Men inte den, jag gillar liksom skeden fast omvänt. Trodde du att vi skulle bli tillsammans efter det? Har du legat med henne? Men hallå, vi måste ju ha sprit! Fram med sprit! Jag kan inte dricka någon sprit. Vad, du sa det såtta? Ja, men vi kör, jag kan inte dricka någon. Vi måste. What's up allihopa, välkomna tillbaka till Moa Lindgrens YouTube-kanal. Vi har Moa bredvid oss och så har vi med mig också bredvid mig. Hur är det med dig? vi går över till vädret. Vädret i Västra Götaland kommer bli jävligt fint. Vi ser fram emot sol och lite molnigt under midsommarafton. Över till målningen. Ja, vad kul att vädret blir så bra. Kan inte du ta över min kanal? Ja. En puss på pannisen. Så. Hej och välkomna tillbaka till en ny video. Idag sitter jag här med Mattias. För att det är det enda jag gör. Jag vill bara att du ska ta över min YouTube-kanal. Nej, men här får du min YouTube-kanal. Varsågod. Tack. Visste du att det är 60% av alla som kollar på mina videos som inte prenumererar? Vad gör ni? På riktigt, vad gör ni? Prenumerera och ja. Nu kör vi. Idag ska vi köra Snorre Shoppa som sagt. Och det blir absolut gin. Nej, absolut 100%. Ja, den är farlig. Det här är, det är 50% alkohol i denna. Vilket betyder att 50% av oss kommer bli fulla. Mm. I alla fall, i dagens video så ska vi göra en svar eller shotta part 2, aka 6 månader senare. Så vi kommer kolla på våran första svar eller shotta som vi gjorde. Aha. Alltså, vi träffades ju eftersom att vi skulle filma den här videon. Trodde du att vi skulle bli tillsammans efter det? Nej. Det är det som är så läskigt. Mm. För man vet aldrig. Nej. Nej. Och vi är liksom... Ja. När vi spelade in den videon så var det första gången vi träffades. Faktiskt. Och nu ska vi kolla på den videon. Ska vi köra exakt samma frågor 6 månader senare. Och se om vi kan svara på frågorna. Eller om vi inte kan svara på frågorna. Det är ganska intressant också hur vi kommer agera. Hur vi kommer agera? Mm. Nu ska vi svara på allt. Svarade 28, det är Moas koncept som hon kom på stenåldern. För 300 år före Kristus. Och man dricker om man inte kan svara. Mm. Usch, jag är jättenervös. Jag är mest nervös för... jag är nervös för våra barn. Ha? Jag glömde på dagens i år. Ja, ska man se när? Vi måste hämta någonting och shotta, eller ska vi shotta direkt om annat? Vi får ju se om vi behöver shotta. Vi kanske svarar på allting. Det är sant. Fast du kommer inte kunna svara på en fråga. Jo, det kan. Jag kommer inte kunna svara på allt. Inte för en Linköping. Jo. Ska du svara på det som händer i Linköping? Jag skiter i. Okej. Okay. I'm a bad bitch, bro. Okej, okay, nu kör vi. Är du redo? 5, 6, 7 och 8. Vad är trumman? Vad hände egentligen den gången du svimmade i sängen? Nu vill jag ha din favoritställning. Ja, liksom, är det så här så att det blir en bra... Hallå, välkomna till en ny YouTube-video här på Moa Lindgrens YouTube-kanal! Hoppas att du dunder med er och... Kan vi bara kommentera det faktum hur annorlunda vi ser ut? Faktiskt, jag ser ut som ett kid där. Det kanske jag gör också, men jag tror det är... Jag ska säga två anledningar varför jag ser ut som ett kid. Mm-hmm. Först och främst, tröjan. Mm. Den är så slimmad. Det blir extra intryckt alltihop. Och sen tror jag det är kepsen. Jag har en tendens att få väldigt stort huvud när jag har kepsen framåt. Att det ser inte bra ut. Och därför har jag den bakåt. Du ser ut som stryk. Nej, men du... Nej, men du ser väldigt fin ut. Ah! Jag tycker du ser snygg ut. Tack för fan, tack för fan. Du ser alltid snygg ut. Är din typ? Ja. Mm. Rött eller blont? Alltså, blont är... Du är snygg med blont och väldigt Jag tror jag håller mig inte blont. Då fortsätter vi. Idag ska vi köra svara eller shotta såklart. Och vi har laddat upp här med vodka i våra shotglas. Och alltså det här var introt. Aha. Redan här tog jag över min kanal. Mm. Jag har aldrig börjat. Det här jag liksom tog tonen för att ta över min kanal. Men det är också så att varenda gång jag drar fram min kamera och ska filma så vill ju du vara med. Mm. Och det var du som slutade med YouTube, men ja. Det var intro. Eller var det det? Nej, jag tänkte, okej. Ska du göra introt? Jag tänkte det som att det är min. Ja. Min YouTube-video. Ja, kör. Men om du känner att du vill göra det så, gör din grej. Tänkte du där? Vadå?
När du bara började skratta och så här. Jag tyckte det var cringe. Alltså, vi har liksom sett i typ 5 minuter. Ja, det är det som är problemet. Mitt stora problem är min hjärna. God morgon allihopa, välkomna tillbaka till en ny video. Idag sitter jag här med ingen mindre än Mattia! Hej! Hur känns det att vara här? Bra. Idag så är det perfekt. Nej, men det känns jävligt bra. Jag är så jävla taggad. Jag är så jävla glad att jag kan vara med på din kanal. Ja. Nej, men jag är det. Okay. Alltså, jag har ju följt dig sen... Sen igår typ. Nej, alltså jag har följt dig ett tag. Alltså. Sen jag var med i Jonas video. Jag har följt dig sen i PO. Du har inte följt mig aktivt sen i PO. Jag har följt dig, jag har sen PO. Nej, du har inte aktivt följt mig. Jo. Nej. Vilken bil hade du? Så ditt folke. Okej, hörni, vi ligger faktiskt etta på Spotify just nu. Mm. Och tack som frick för att det. Vilket är helt sjukt. 3 år senare. Tack för att ni lyssnar, tack för att ni kollar. Det kommer komma ut avsnittet på YouTube. Vi är snart tillbaka med säsong 2. Mm. Känns det? Jo, det känns bra. Nu är vi snart tillbaka med säsong 2 och vi är ju astaggade. Jag är så tacksam att ni vill lyssna och sånt. Mm. Ni är bäst. Okej, nu får vi inte ens kommit 1 minut in i videon. Också. Det enda som inte kommer komma ut, det är faktiskt det med sant. För att jag är så full så jag kollar i kors i hela klippet. Och det är inte bra. Alltså det kan man liksom inte posta på YouTube. I på onsdag faktiskt. Så kommer det ju intervju med Fröken Snusk. Och det är då jag avslöjar vem det är. Så det är väl ni faktiskt. Men är det inte du som är Fröken Snusk? Upp, upp, upp. Det var dumt sagt. Jag är jätteglad att jag faktiskt, alltså jag fick frågan att jag kunde gästa din kanal. Och alltså det, jag fick hjärtklappningar. Alltså. Vi är redo för vår vodka och alltså det här... Ska vi ta en shot innan vi börjar? Nej, jag klarar inte av att dricka alkohol. Det där är ju fusk för fan. Du kan välja i sånt där, då blir det godare. Ja. Då ska jag också ha det där. Jag har ju tvingat Mattias att vara här och vi är ju faktiskt hemma hos Mattias. Mm, just det. Det var jag som tvingade hit dig. Ja, till mig själv. Ja, exakt. Ja, ja. Det är jätterent hemma hos Mattias. Tack. Jag måste bara säga det. Ej, alltså det där, jag uppskattar det som fan. Och det luktar... Sa du det för att det inte var rent eller sa du för att du genuint tyckte det var rent? Jag sa det för att jag genuint tyckte att det var rent och du stressade typ 5 minuter innan jag kom och skrek. Vet du vad det värsta var? Vi skulle, Jonas var ju med här i bakgrunden. Mm. Och även Jenny. Shout out till Jenny. Jag och Jonas, vi hade ätit en fet kebabrulle. Vi hade precis vaknat. Mm. Och så tappade vi kebabrullen i uppgången där. Eller i, vad säger man, den balkongs... Ja, just det. Ja. Och det kom fiskmåsa. Nej. Det kom sälla. Det kom björnar. Och de stod och svärden hoppade fram och alltså det var helt kaos. Ja, men du var väldigt stressad i alla fall när vi kom att det var nog städat. Men det var ju städat när jag kom in. Loftgången. Det är loftgången. Väldigt gott också. Hur? Att du slår mig på axeln. Mm. Det är ju... Visar dominans. Men ni som faktiskt bestämmer i hushållet. Känns det som att... Nej, men klipp här. Yes. Klipp bort för fan. Nej, jag går bara med. Nej. Hur många har du legat med som har varit med i Svara eller 28? Jo, jag kan. Så det är 15. Okej, okay, 2. Okej, jag hade legat med 2 stycken från Svara eller 28. Mm. Men nu har du legat med 3. Så jag tror att det är fler än 3. Va? Nej. Är du allvarlig nu? Ja, men det tror jag. Va? Nej. Med vem? En, två. Två. Tre. Ja, det var bara 3. Mm, gjorde det. Mm. Okej, okay, nu är det 3 i alla fall. Så snyggt, nu jag svarade på det. Ja. High five. Nej, vi gör så här. Mm. Puss five. Mm-mm. Vad hände i Lidköping? Hej! Varför tog du den? Jag säger så här. Jag kommer shotta varorna, men jag kommer bara shotta halva för att jag kommer berätta halva storyn. Okej. Okay. Jag och Jonas var i Lidköping och sen vi var ute och festade. Jag blev inte dräggig vill jag inte säga, men du vet man dricker för mycket, man har det nice liksom. Träffade vi en gemensam kompis där, sa hon att ja men vill du sova hos mig ikväll? Jag sa visst, det blir bra. Ja, var vi där en stund och sen så... drog jag hem till henne. Och sen så, ja men vad fan ska man säga liksom. Alltså så, ja.
Nej men vad fan, jag kan inte... jag vet inte vad jag ska säga alltså. Nej men sen så låg vi. Ja. Och det är inte heller så sjukt liksom. Nej, men vad hände? Där stannar jag story. Ja, det där du stannar. Där stannar jag story. Det var efter när det lät att det hände någonting som du inte kan säga. Ja, alltså det är så... Det är så här, det är inte sjukt på det. Det är sjukt för det är pinsamt för mig. Okej, gör det då. Mm. Inte bra. Det kommer vara narkotika. Jag börjar känna mig lite drunk eller vad? Mois? Ja. Jag vet att det är bara folk som gillar. Det är bara folk. Yes. Vad hände i Linköping med dig? Jag kan absolut, Linköping var det dessutom. Ja, Lid, förlåt. Det som hände var att jag var ute och festade med Jonas och gänget. Ska du berätta det här nu? Ja. Tror du att jag är mus eller? Jag är man. Jag var och festade i Linköping med Jonas och hela jävla gänget. Och sen så kommer en tjej fram och frågar: vill du sova hos mig i natt? Tänker jag inte henne. Vi parar oss, helt enkelt. Vi körde vår grej. Sen var vi tvungna att avbryta akten. Mm. Jag gick in på toa och spydde. Ska du berätta det här? Ja. Vad är det? Jag får inte köpa. Ska du berätta det här riktigt? Ja. Vad är det? Kan jag ha med dig i videon? Nej. Jag gick inte när vi parade oss. Och sen blev jag tvungen att avbryta. Och tänkte shit, nu då. Jag gick in på toa och spydde. Vadå? Det är inte konstigt. Det är, jag kan inte lova att många som kollar på den här videon har klasat och så. Jag lovar. Vad är det? Det är sant. Nej, men inte kul då. Det där är faktiskt helt sjukt. Ja, du får bli på allt. Okej. Okay. Det här är typ en rolig video egentligen. Mm. Vi borde göra det bara i halvår. Mm. Ja, jag kommer aldrig berätta den här. Nu kör vi. Jo, någon gång måste du. Mm. Så du gillar mig? Du gillar mig? Vi får se efter den här videon. Absolut. Mm. Har du legat med någon kollega, antingen från något tidigare jobb eller typ från TikTok, YouTube, Instagram? Ja. Och vem var det? Ja. Okej, okay, har jag legat med någon kollega? Du svarar inte på den här. Jo, jag sa ju ja. Okej, men hur många? Hur många? Mm. Det var inte en del av frågan. Nej, men jag omformulerar frågan. Nej, det var inte. Jag kan säga så här, det är ett jobb där jag... Har varit anställd? Körde truck. Mm. Ska jag vara med att jag körde truck? Ja, det är så roligt. Vad är det? Ja. Du körde du i trucken? Ett av jobben. Körde du i trucken? Nej. Nej, men ett av jobben. Mm. Är att jag körde truck. Vem? Alla kommer veta. Men vadå? Egentligen, tekniskt sett, så hade vi slutat jobba där. Hade ni skydd? Nej. Du måste skydda dig, Mois. Nej, men har vi skydd när vi har sex? Då kör vi. Nu kör vi. Favoritkategori på porrhub. Porrhub. Alltså, jag gillar ju när det är lite dirty. Vilket sätt? Alltså typ såhär, Minecraft porn. Jag är lite mer såhär, allätare. Alltså inte, alltså bra, nej men det kan jag inte säga heller, det säger jag. Nej men alltså fan. Mycket klocka. Nej men okej, okay, jag gillar Stepbro också. Varför la du till också? Hemmagjort. Jaha, okej. Det tycker jag, för då blir det lite mer äkta, jag gillar inte dem såhär. Ja men precis, det tycker jag ändå är lite nice. Mois, jag kollar lite på porn. Jag gör inte det. Nej. Jag slutar med det. Men när du kollade? När jag kollade så var det min. Kan jag ha med det, Mattias? Ska jag säga varför inte gör det? För att jag tycker det är vissa porrindustrijobb, eller man ska säga, är väldigt grisiga. Bryr sig bara om pengarna, bryr sig inte hur de behandlar sina actors och såna grejer. Mm. Och man... Det är inte bra för sinnet. Du är visst brun, vad snackar du om? Vad snackar du om? Vad kom det ifrån? Jag ser det här ljuset, du ser brun ut. Jag kollar inte på det, helt enkelt. Okej, vore du. Mm. Mois, ja. Vad hände egentligen den gången du svimmade i sängen? Kom in i bild här. Jag vet inte om vi kan ha med det där. Joho. Ja, du säger ju frågan. Ja, men nej, men vad jag var det som... Jag svimmade. Ja, men vad... Varför? Vad var det som hände att du svimmade i sängen? Vad jag, var liksom... Vad... Jag höll andan. Höll du annan? Ja. Okej, det här är en rått. Det var någon som täppte igen mina luftvägar. Där är strypsex. Ditt garage. I mitt garage. Det var en ganska otydligt svar. Nej, men jag svarade ju på frågan. Så ja. Att, ja. Mm. Jag fortsätter lite med mina sexfrågor här då. Ja, jag tänker att vi ändå kommer in på den kategorin. Ja, men gör det. Nu vill jag ha din favoritställning. Mm, jag har faktiskt två svar på den. Om man ska vara lite mer kärleksfull. Mm. Så är det missionären på
får med någon som du kanske gillar. Ja, får man ögonkontakten och sånt. Doggy. Vad är det nu? Vad är det nu? Vad sa jag för fel? Jag skämtar, jag gillar inte Doggy. Jag gillar missionären och Riding. Så du skulle inte säga att du är så dominant? Du, om jag. Okej, så nej. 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 Jag är inte vanilla. Jag är inte vanilla. Det är jag faktiskt inte. Mm-hmm. Men jag är dock inte hardcore. Men alltså, jag är något så här mitt emellan. Man är lite så här. Så. Det jag har experimenterat. Okej, vilken har du kommit fram till då? När benen är upp så, av axlarna till exempel. Mm. Då kan det bli lite mer nice. Mm. Har du båda på samma eller en på varje? Det har varierat faktiskt under min tid. Bra svar, Mattias. Mm. Du får klippa, alltså, det är nästan så att jag redigerar den av mina tråd. Alltså, ärligt. Yes, mina, det är helt fel. Det var bara någonting jag tog ur röva, så att säga. Jag gillar skedar, men inte den. Jag gillar liksom skedar fast omvänt. Alltså, här är en sked. Och här är en sked. När den ligger så blir det en perfekt sked. Mm. Men den här skeden är bättre. Som är från här, fast på sidan. Exakt. Det känns som att folk som säger att Doggy, deras favoritexposition, är dålig i sängen. Mm. Skulle jag säga att jag är vanilla i sängen? Mm. Movies. Allvarligt. Nej, men alltså, jag är ju ganska vanilla. Nej, men du är galen. Nej, men vi har inte shottat någonting. Du är så jävla ärlig, va? Har du någonsin blivit påkommen under sex? Men ja! Och vad hade du för ställning då? Hur många gånger som helst, vilken av gångerna? Den gången när Jenny kom in i rummet. Det har hänt flera gånger än en. Den ena gången var missionären. Mm-hmm. Och den andra gången var... Var det Doggy? Doggy. Det var det? Ja. Du har sett saker, ja, så att säga. Om jag blir påkommen? Ja, men det sa du. Ja. Men har jag blivit påkommen till den här videospelningen? Nej. Nej. Nu vill jag veta vilken youtuber som du har legat med. Jonas. Jonas allvarligt. Det här är hemligt. Det här är skit. Det här är hemligt. Ja, men ja, jag tar en shot. Skål då. Det är halvår också. Ska jag hälla upp lite mer? Nej, med det är lugnt. Det är lugnt på riktigt. Ja. Du vet hur lätt påverkar du är. Ja, jag vet ju det. Kör! Varför köper du vanlig vodka och inte så här någon nice smak på den? Kan vi ha mer här? Nej, du får blipa såklart. Men så här, jag kan säga det, men sen är det blupp det. Hon kanske inte vill att jag ska gå ut med det. Det jag menar är där i video. Mm. Jag kan säga det när jag nu. Mm. Och det jag menar var dig. För att jag visste att vi skulle ligga. Okej, så målningen. Mm. Är det ditt svar? Mm. Har vi legat? Nej. Hur många personer kan du faktiskt lita på i din kompiskrets? Alla som jag gillar. Vad snällt. Just det. Bra. Ew! Okej, hur skulle jag gjort då? Gör så gärna så ska jag visa hur jag skulle gjort idag. Yes. Något som jag gillar. Mm. Ja, fortfarande samma svar. Ja. Kan du lita på mig? Ja. Kan du lita på mig? Ja. Bra. Har du papper? Nej. Nu vill jag ha för- och efternamn på ditt bästa ligg. Alltså bästa ligget jag haft. Shit. Vet du vad jag skulle säga dock? Nej. Som är lite, alltså bästa och bästa alltså, men jag skulle nästan säga att det kan vara YouTubern alltså. Mhm. Men fuck. Mattias, mm. Ditt bästa ligg. Målning. Ja. Ja, vad ska man säga? Plastmatsen. Vad är ditt bästa ligg? Mm. Nu? Mm. Marry, kill. På de tre musketörerna. Johan, Jonas och Mattias. Nej! Men jag kan inte svara på det här. Yeah. Okej, det kan jag faktiskt. Okej, vänta, jag måste använda min logik här. Mm-hmm. Jag älskar Johan. Mm-hmm. Så mycket. Mm-hmm. Han är jätterolig. Mm. Och snäll. Mm. Ja, det är han faktiskt. Plus jag gillar hans vänner. Men jag funderar om jag ska marry han. Fattade du min hint där? Nej. Och jag gillar Johan och hans vänner. Du och Jonas alltså. Jag fattar inte. Jag tror jag. Det är bara så det. Jag fattar ingenting. Det fattar fortfarande inte när du förklarar. Nu kör vi. Eller döda han. För han är ju inte här. Jag tar med dig Jonas. Okay. Jag tar med dig Jonas, fuck Mattias och kill Johan. Okej. Okay. Hade du känt dig trygg om jag var din fru? Vad vill du att jag skulle ta? Jag vill att du skulle ta gifta med mig. Mm. Jag skulle kunna gå med på att du knallar någon. Mm.
Så länge vi gifter oss. Och vad hade du valt nu då? Idag? I dagens samhälle? Mary Day? Nej! Det går inte. Nej, men om man marry då behöver man inte ligga med människan. Nej. Så jag tror jag tar fuck dig, marry Johan och så får jag döda Jonas då. Men jag tar marry och fuck dig då. Mm. Stödjer de andra två. Ja, du marry inte ens, du mördar båda. Mm. Du kör fuck kill kill. Ja. Mm. Vad är din body count? Jag vet inte, de enda som har sett vilka jag lägger med, det är Johan och fröken Snusk. Är det kronologisk ordning? Mm. Ja, nice. Ja, men hår känner jag ju. Ja. Vad är din body count? Jag har inte en lista längre. Har du tagit bort den? Mm. Jag kan säga så här. Jag kan svara på det om du svarar också. Nej. Då svarar jag inte. Det där shotglaset. Ja. Okej. Okay. Du måste ju ha den där och svälla ner mig, Rami. Nej. Kommer med att inte hänga med dig. Ja. Men du, ja. Mois, mm. Jag tänkte bara fråga dig, vad hände där egentligen? Alltså, vad är grejen med att ni skriver ut namnen? Nu kommer jag inte ens kunna ha med frågorna. Det var the love of my life, sen dumpade han mig efter typ en sekund och så skaffade han barn med en annan tjej typ 2 veckor efter. Hur kändes det för dig då? Blev du hjärtekrossad? Jag är fortfarande traumatiserad av det där. Mm. Men alltså, killar är svin. Ja, du sa det bara. Ja. Alltså killar är svin. Säg inte då. Lova att inte göra slut med mig. Och sen 2 veckor efter det ska få barn med någon annan. Nej. Okej. Okay. Nu vill jag veta om du någonsin har legat med en följare eller någonting. Nej, det har jag faktiskt inte. Mm, det stämmer ju verkligen. Definitivt. Det är klart att det kan vara någon som har vetat att jag är på min YouTube liksom. Ja. Men det har aldrig varit någon som du vet, om man tänker fan så då, så tänker alltså, då tänker jag bara en sån som du vet är galen och du vet vill ta bild och sånt. Det har ju aldrig varit en sån grej. Du har legat med ett fan. Har du legat med henne? En till som också är ett fan som du inte ens har skrivit upp på listan, hörde du det? Dum, ja. Du har det? Jag kan inte rå för att alla vet vem jag är. Vad hände när du fyllde 18? Vad har du gjort? Vad har Mattias gjort? Allvarligt nu? Alltså, jag har inte sagt vad som hänt. Du har inte sagt vad som hänt? Nej, jag har. Jag kommer chatta på honom. Jag kan göra såhär, det är inte något så sjukt egentligen, men det är såhär lite... Kör, 1, 2, 3. Ska jag hälla i den såhär? Ja. Okej, okay, ska jag? Ja. Var det lite flirtatious av mig att hälla i chatten? Mm, jag fattar ju inte. Det är Jonas var hemma hos mig. Vi har haft släktkalas såhär typ. Vi gick upp på rummet, jag och Jonas. Gästerna var där nere och skålade, vet, fortsatte, vi ville bara dra. Det var så jävla lite musik kanske. Som killar gör, vi går in på badrummet. Jag kanske behöver gå på toa liksom, eller att han ska fixa, vi följer med på badrummet, inga konstigheter. Jag ställer mig upp och ska pissa. Mm. Och du kan inte ha med detta. Vad är det för fel? Du måste blipa. Älskling. Du måste blipa. Älskling, har du problem på riktigt? Ja, det första är det finns video på. Nej, du skojar. Du fucking driver med mig. Du skojar. Mattias, du skojar. Du skojar. Pastel. Nej, du inte. Kan du blipa allt detta? Svälla. Okej, vi har inte lämnat det. Vi ska prata om det här efter videon. Nu fortsätter vi. Mm. Du kan alltså inte berätta vad som hände på den här första? Bra svar, just det. Ja, just det. Frågan lyder så här. Den är kontroversiell. Nej, det är inte alls. Men hade du kunnat ligga med mig? Alltså det här är ju, antingen säger du nej eller så säger du ja. Ska jag vara ärlig? Ja, det är fullt klart att du ska vara ärlig. Jag tycker att du ser bra ut. Tack. Men... Men kan jag säga det här på YouTube? Ja, det är klart du kan säga. Men du är för grisig. Alltså jag fattar ju inte dock, men jag sa det för videon. Du säger ja. Ja. Tack. Mm. Jag hade inte kunnat. Blir du ledsen när jag sa det? Nej. Fattar du att jag skämtar? Ja, det är klart. Mm. Men frågan var om jag kunde lägga med dig. Mm. Och svaret är ju självfallet nej. Varför? Då ska vi se. Nästa fråga. Är du redo? Vad är trumman? Trumman är när... Och sen så blir det bara som en grej.
Det är typ det. Basically så sa jag det fast jag använde inte ord. Mm. Vad är trumman? Trumman är när jag och Johan har tre. Varför? Jag får in en helt ny bild av dig nu, Mattias. Vadå? Och skänka av grisigt. Ja. Här är trumman. Här är trumman. My fucking god. What the actual fuck? Du intresserar du mig? Mattias! Ta nästa. Batteriet håller på att dö, så vi måste vara lite snabbare. Du kanske inte vet det, men vi är ju vid lika pricket. Är du intresserad av mig? Nej. Va? Är du inte det? Jo. Ja, okej, vi kommer behöva gå. Nu vill jag ha handen på andra sidan. Okej, så. Okej, vänta. Kom lite närmare. Men jag kan typ, jag kan filma det liksom, så att det blir en bra... När jag svarade där, att jag skulle råka pussa dig på riktigt. Jag ville att du skulle pussa mig. Va? Det var jag stod så här. Och jag liksom väntade tills du skulle göra så här. Det är så bra. Jag ville ju det. Ja, det är ju faktiskt gjorde på riktigt. Jag har fått dem. Ja. Antagligen. Varför kysste du inte på riktigt? Jag vet inte. Du sa att du inte ville. Va, sa jag det? Ja, jag sa nej, alltså, sa jag det? Jag sa aldrig att jag inte ville. Men jag tror jag var för nervös. Mm. Jag är inte en sån som tar för mig så mycket. Yes, ja men det här var väldigt spännande. Snipp, snapp, slut, så var sagan slut. Mm. Vi svarade ju på alla frågor förutom en fråga. Det är så sjukt att vi träffades den här videon. Mm. Men det var väldigt bra, gjorde det tror jag. Ja. Vad var det du sa till Jenny efter ni drog? Att jag aldrig ville träffa dig igen. Mm. Det är sjukt. Ja, det är sjukt. Men vi har ju haft våra incidenter. Vi har ju inte alltid varit eniga. Nej. Det har ju inte varit en dans på rosor. Det har varit en dans på taggtråd. Men nu är det ju bra. Nu är det en dans på rosor. Om jag var en säl, hade du överskat mig då? Mm. 5000 likes. Mm. Vad händer då? 5000 likes och flytta in hos Moa. Mm. Ja. Moa is me.